Jag har bläckspray. Varför många blir lite smart snor? Kanske allergiska mot kaninerna. Ja, kanske. Avlina. Brukar bara hitta någon anledning att avliva asen eller? Vad hoppade du? Lägger du den? Ja, tydligen. Det var inte jag som... Men det är ju inte bara vi här. Jag landar inte aldrig i helvete. Jag landar aldrig någonstans. Landar du inte här? Aldrig i helvete. Det var ju 300 000 bara. Shit. Oj, jag har råkat ha en supply run. Men... ja, den är ju rätt nära så det går bra. Oj, frätten är... contract complete. Your payment has been authorized. We need recon. Send a flyover. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover. Kom ju där. Hon bytte hus. What? Vart? Jag har ingen aning, jag har aldrig. Under mig dog han ju. Han sprang ut där. Eller har en blick så jag vet fan inte. You're safe. You lost the enemy trackers. You're losing ground. Han är under mig. Wow! Fan, är det möjligt? Oh, jävlar vad det sitter gött i nyllet. Kommer inte avliva dem. Hitta ett nytt hem såklart. Ja, men gör det. Det kan vara gött att kolla om de är allergiska, tänker jag. Kan landa på mina loots eller? Se så ut vid den. Nej, de är här inne. Bara våra loot. Vad är det? Ses där. Wow. Nej, det är två loot här. Jag såg bara en när du föll. Åh jävlar, den försvann nu. Fan vad rädd jag blev. Tänkte du någon som tog loadat där? Du shotgun? Din P-klass, nej. Plocka upp en jävla massa shotgun. Nej, du vill mig. Åh. Vad vill han då? Men jag kör nog, det blir bara i detta gamet, sen skiter jag i det. Och så, jag klockar. Det borde jag med göra egentligen.
Mm. Jag kör MP5 och HDR nu, det var det dummaste jag kunde dricka på i mitt liv. Ja, ni är lite bakom mig. Jävlar mycket ammo jag har. Jag har nästan fullt bar ju. Nu har jag fan med fullt bar. Midgalber here, got some body armor here. Enemy UAV overhead. Jag kanske borde köpa något. Det här var shoppen, jag tyckte som det shoppen. Ge mig 100 spänn så jag kan köpa en loadout. Eller köper du en loadout? Här, jag köper selfies och sådär. Ah, jag drar ghost då. Vad ska vi ta det? Smyr. Piss. Det låg en massa åa där inne, sa du? Ja, det låg lite. Snyggt! Amen. Bot, kom här. Vill du ha pengar? Eller vad vill du ha? Jag köper en UAV. Skit, jag har den. Jag skulle fan ha köpt mig en UAV också. Kan du droppa pengar? Kavli mjukost. Jag var äckligen råtta av den. Skulle fan lysa mig. Rattar? Råtta. Uh-huh. Rat. Inte det kommer upp ett par rattar i bilden. I krig. Krig är borta. De är kvar i det jävla huset, de jävla råttorna. Och de kan sitta kvar en liten stund till också. Nu kan vi hålla shoppen. Va? Nu kan vi hålla shoppen för mycket folk kvar. Hur fan kommer man dit då? Nej, jag kan hålla shoppen. Jävlar vad rädd jag blev i vågen. Enemy RCXD detected. De kör raketbil vid oss någonstans. De är ju fortfarande på orange där. Oj. Alltså jag är fan gud med karren alltså. Det är ju jävla enkelt. Det är väl på utsidan där. Alltså jag drog precis. Men vad fan blir cirkeln? Fan, de får sitta i det jävla huset. Ja, grön. Grön tak. Shit. Ja, skada han och de gjorde han. Han sitter kvar där. Han springer nu. Jag måste kissa så jag ligger här. Jag får BB. Skynda, skynda. Oh, jävlar, vad rädd jag blir för det jävla liket då. Ja, men den ska ju sitta för fan. Nu lär de ju komma från orange där. Om de är kvar där, jag tror det i alla fall. Ja, det är de. Jävla råttor. Oh shit. Var blev de multade ifrån då? Där sitter de nu. Du, vi har världens läge på cirkeln. Skynda dig hit. Vad säger du, Söder?
Vi har världens jävla läge på cirkeln här nu. We need recon. Send the flyover. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning. Ser du cirkeln eller? Ja, ja. I have movement. Du har UAV sen också eller? Nej. Du, nu är det fan kilo time här. Kilo mount time. Kan de lämna sitt jävla hus nu eller? De är på väg ut nu. Fan också, fan vad de springer smart då. Ja, det är de verkligen. Här kommer de ut. Cracka båda två. En är down. Gött. En till kommer nu. Cracka en till. Ja, jag ser han inte riktigt. Jag får liksom assist på varenda jävel som dör nu. Jag får inte den där kill. Fan vad dåligt jag ser det. Jävlar vilken cover de har då. Kasta en Semtex eller något bakom den jävla skiten. De är ju där bakom. De springer nu. Jag behöver AR, har du AR? Ja. Jag har noll skott kvar. Ta allt jag har. Och vi har gasen med oss så vi kan ha på taket. Hihihi. Hoppa in. Nej, jag tror han hoppar in i det här jävla pisset. Där är han. Har du några? Nej, jag har 60 kvar. Det är som är pickan. Oj, han köpte in det. Och spränger in och satsar under oss. Haha, de måste ut. Jag hoppar över fortsatt såta. Vad? Dog han inte? Han sätter det, för fan. Hostar ner till höger. Finishar de som är runnit på. What? Jag dör av gasen jag med nu. Såja. Åh, oh, så jävla enkelt. Noll kills per jävligt. Jag downade 6 pers slutet, fick noll kills. Nej fan, det här gick nog rätt så bra tror jag. Ska jag bara klippa. 2.53. Det var roligt då. Det blev en vinst. Det är simpelt att se damage, för där hade jag hur mycket som är. En kill.